Ja, vad ska du göra volten? Jag gör volt här. Är du med? Ja. Oj, shit, oj, oj. Jag var så inte mycket men var så att volta i luften. Det blev så där. Varför det? Jag vet inte. Då gör vi om det. Är det bättre eller? Det blir fint.